innan vi startar den här episoden, som ni nu ska få se, det kommer vara en jävla massa, jag vet inte, skratta allt möjligt. För det sitter två muppar i bilen där borta. De vill sitta där inne och spexa lite. Så Dennis ska försöka prata igenom här och visa er den här bilen som är lite udda. Ja, medan de två spexar. Försöka så det här blir ett sånt här komedigaragebesök som det kallas. För jag tror många kommer tycka att det är en komedibil, tyvärr. Men jag tycker den är ascool. För hur många gånger ser man en S13 som är byggd på det här sättet? Kör på. Ja, det är inte många gånger. Bilen är inte byggd av mig, själva pickup-delen på bilen. Nej. Men ja, rörramsfronten har jag byggt. Och ja, han var ju helt original i fan innan. Och så fick jag den dumma idén då att jag ska köra B230-motor. Det gick ju inte med B230-bottendel. På grund av att jag kör fram, ja, framåtvänt tråg. Precis. Och så det, ja, det fick bli B234-motorn rätt igenom. Och så blir det BMW-lådor, Z5X-lådor från bensinare. Så det ska bli väldigt spännande att se hur det går ihop sig med en 410-diff som det alltid är stöd. Oj då. Finns det en anledning till Volvo-motor? Är det för att du har haft väldigt många Volvos innan? Ja, jag tycker de är smidigast och man kan dem helt enkelt. Ja. Rätt igenom. Så vad siktar du på för effektmål? Ja, effektmålet nu är 300 på hjulen. Med tanke på att jag kommer köra original LO2-försystem ifrån en 2-för. Och vad är det för turbo? Det är en Precision någonting. Du vet inte riktigt. 558. Så den är ju väldigt liten, men kommer ju förhoppningsvis leverera bra med effekt. Mm. Vad ser du för framvagn? Den är ju ombyggd, det sitter S14 Lenkama som är breddade av mig då. Och de är breddade cirka 5 cm båda två självklart. Mm. Lite mycket. Sen är spindlarna är omsvetsade för mer styrning. Och ja, det är 5-bults nav då. För att kunna få på andra fällor. Mm. Kör för stöten på det fram. Något du känner till? Det är en riktigt bra fråga. Det är från USA i alla fall. Det vet jag. Men jag vet inte riktigt vad de heter. Jag kan inte komma på det just nu. De satt på bilen jag köpte. Ja. Vad är tanken? Ska bilen gå på bana? Ska den gå på gata? Hur ska du köra med den? Enbart drifting. För skojs skull. Mm. Då jag inte ser att det skulle kunna gå igenom som tävlingsbil. Med tanke på att den är ombyggd mellan fjärdedelen. Så det är enbart för kul. Ja. Hur ser det ut invändigt i bilen? Förutom två galna människor då? Ska vi be dem prata om inredningen kanske? Ja, kan man skulle göra. För att han är ju ganska tom då förutom två idioter. Skulle man inte biltummare? Ja, men nu ska ni prata om bilen här invändigt. Vad tycker ni? Helt ok. Skulle behövas en bur. Skulle jag vilja få lite mer. Ska du bygga den, Rasmus? Va? Ska du bygga den? Nej. Nej. Det ska du göra. Men om vi bygger buren ihop, då kanske det blir så här perfect combination as the car. Ja, det hade nog nästan kunnat bli bra. Men jag tror jag kommer lämna väg. Jag har en kille från Fossum som jag var och hälsade på för ett tag sedan. Han hade byggt bur i sin 240 och den var riktigt bra bil. Mm. Så ja. Invändigt så har vi inte så mycket förutom Rasmus och hans rosa strumpor då? Precis. Rasmus hans. Som ni ser, det är inte mycket invändigt. Så vi fortsätter bak. Ja, här är ju byggt då till S14. Ja, S14 nav. Nu jag har ingen ruta än. Ja, vi säger inget. Vi bara kollar. Och själva pickup-delen är ombyggd av Tommy Hammar på PVZ. Mm. Sen har bilen vandrat runt lite. Och den har väl aldrig riktigt varit körbar. Förutom när den var original, kan jag tänka mig. Annars är det inte så mycket mer gjort med den än så länge. Jo. Kom. Raketkanonvinge.
Ja, Rocketband, ja. Men väldigt snabb i Karl som någon för detta ägare satt i. Alltid för ägarens fel. Alltid för ägarens fel. I ett gas. Det är där den tillbringar den mestadels av tid. Så jag förväntar mig att du kommer till Ulsby Drift Track och kör. Jajamän, alla kör ni. Jag hoppas vi. Det är 24. Nu är det så här, va? Dennis förstörde halva Rasmus intervju. För han lyckades få Rasmus att skratta hela tiden av någon anledning. Så då bestämde sig Rasmus för att han ska göra samma sak. Så därför sitter han i bilen och snapchattar mig just nu. Det är inte klokt, alltså. Men de kallas inte Fulsprit Performance av en anledning, eller? Kanske. Lucka på lut kan man också ha. Ja, det är den. Men nu har du förstått. Den är ju fan nu då. Jag förstår inte. Lucka på lut är viktigt. Ja. Jag vet inte hur. Ni kommer se den här på Hulsfred med lucka på lut. Driftandes. Och förhoppningsvis inte in i muren. Ja. Va? Så vad tycker ni? Är det många som gillar en S13 med B234 då? Det kommer bli ett jävligt häftigt projekt. Så jag tycker vi säger hej då för nu. Hej då. Hej. Nej, för fan! Eller? Vänta tillsammans. Han försöker där borta. Tyst! Käften unge! Käften unge! Ja, vi börjar. Tja och välkomna till episod... Ja, nu kan vi börja. Rappi, kom. Det känns som att se dig i båt. Du kan också gå och sätta. Du kan sitta där inne. Det är sån där klammen, då hoppar du ut 5. Visst är det inte. Jag säger fel, men jag sa S14-motor. I den här? Med SR20-motor. Också i tanken att jag inte... Jag kunde ju liksom säga motor den också. S14 är egentligen drömbilen, men... Nu håller jag på med en S13 som sagt var. En polare som lade ut. Inte jag som har byggt pickup-delen på den. Men hela röransbygget. Alltså sluta! Ska du gå till pickup-delen eller? Muckliga ägaren. Tja och välkomna till episode 3 i det här. Ni kan inte hålla på. En evig pojkes bästa dröm. Ja, men gör jag jävla inte. Vi fortsätter då. Det kommer komma typ mitt ut.